Nej men hörni, alltså vilket jävla väder. Helt fantastiskt. Nu är jag på väg till mitt kära pro gym. Jag ska än en gång möta Amanda och Zack. Sorry om ni ifall ni inte hör mig så är det för att det är jävligt blåsigt. Men nu ska vi i alla fall köra ett push-pass. Jag är jävligt taggad faktiskt. Och precis som vanligt har jag absolut ingen aning vad de har planerat. Så vi glider in på pro gym så får vi se helt enkelt. Okej, gänget! Jo! Idag är det push som gäller. Bästa passet. Ja. Är det din favorit? Min favorit också, tror jag. Nej, alltså grejen är det här är det jag är absolut, absolut sämst på. Kanske det du tränar minst också. Helt klart. Ja, det finns lite samband där. Ja. Jag är ju svag i det här, jag tycker inte det är jättekul. Och, så bröst, axlar och triceps. Exakt. Ja. Det är det vi ska köra idag. Men jag är taggad ändå. Folk har skrivit lite och frågat. De vill veta hur jag tränar mer exakt. Mm. Så jag tänkte att vi kommer att köra ett pass som jag körde 2020. Jag har ju 3 rotationer. Mm. Som jag nämnde tidigare att rotera mellan. Liksom för att undvika stagnation och minska att man alltså sliter på lederna i samma rörelseplan och rörelse hela tiden. Mm. Och då kommer vi köra en av de här 3 rotationerna. Så kommer vi köra exakt så som jag har kört. Så som jag har tränat. Mm. Så då blir det lutande bänkpress först och främst. Gillar man inte bänkpress kan man till exempel byta ut den mot en hantelpress. Sen kör vi en maskinpress, axelpress, cable crossover, sidolyftmaskin, upprätt rodd. Då kör vi med stång och inte kablar. Kör vi dipsmaskin, sen kickbacks och kablarna för triceps. En fråga bara, har du kört det här passet innan? Nej. Nej. Men det är bra, för då är vi liksom båda. Som sagt, som allt så är det låg volym, hög intensitet och hög frekvens. Ah? Väldigt tunga vikter. Väldigt, väldigt tunga vikter. Exakt, första sättet är alltid tungt liksom i de flesta fallen. Ja, tack, tack, tack. Okej, nu kör vi lite PVO, sen kör vi igång. Det ser ut som ni ska köra armbrytning. Nej, men det här vill jag inte ens, varför gick vi inte det här? Akta nu så ingen inte gillar det. Nu ser jag vad du gör. Du gör så här direkt. 1, 2, 3. Oj, vad jämnt det. Nej, men vi kan inte. Alltså jag känner ju det blir stadig. Jag ger upp, du får det. Vad är det för PVO ni tar då? Ser ni där? Får se baksidan på ingredienserna då. Den där är faktiskt den bästa smaken. 110%. Vad är det för smak då? Pink grape. Pink grape. Så lite pink grape. Det var städer då, har jag. Ja, exakt. Amanda behöver energin till att städa min lägenhet. Mm. Gött. Det är lite warm up här nu. Ja, hon lyfter som en styrkelyft. Shit, det ser jävligt tungt ut måste jag säga. Vissa kan få ont i axelleden och bicepsfästet av just den här övningen. Så då ska man bara visa. Hej då. När man kör den, så börjar man på med stången och så ska man aldrig tvinga ner den mer än vad man kan. Så blir det att du går hit och det känns jätteobekvämt att det bara gör ont om du går längre ner. Då går du bara hit. Då är det här ditt slutläge. Kan du gå ner till bröstet så ska du ner till bröstet. Men ser du, för mig blir det här, det är väldigt jobbigt. Och då kan axelleden komma i ett väldigt utsatt läge. Så gå alltid efter ditt egna rörelseomfång. Bara för någon kan gå hela vägen behöver inte det betyda att du ska gå hela vägen. Du måste gå utifrån din egna kropp. Så vi kör fortfarande uppvärmningssätt. Värm upp så att ni känner er varm innan ni börjar på ett arbetssätt. Så som jag kör så är arbetssättet det tyngsta sättet. Så det gäller att vara uppvärmd och redo när man kör det. Så nu är det fortfarande warm-up. Det här är ju inte warm-up för mig kan jag säga. Mm. Så när man går ner där kommer man liksom 1, 2, 3. Så man har kontroll hela rörelsen. Det är kanske bra för mig också. För vi är ingen styrkelyftare, vi är kroppsbyggare. Vi vill stimulera muskeln så mycket som möjligt. Vi vill alltid ha spänning i musklerna vi tränar under hela rörelsen. Aldrig tappa spänningen, varken i toppen eller i botten. Hur kändes det? Va? Hur kändes det? Nej, men det kändes ändå bra. Du klarar 40 eller? Ja, men 40 tror jag. Det tror jag absolut. Vart ska stången hamna? Den ska hamna mer här. Ovanför? Ja. Men i sån här just, i snedbänken. Ja. Bra. Det är nog ett stort frågetecken för många.
här är för lätt. Det räcker. Fucking strong woman. Du behöver inte döda mig för det. Bra. Det känns väldigt mycket liksom i axlar och bröst, känner jag. Det är därför jag gillar lutande bänkpress, för det blir liksom axlar också. Den är skön. Det är också så här, det är bara ovana också att man är lite svagare liksom. Men sen blir man ju generellt svagare i absolut i sned. Ja, för du har lite längre rörelseomfång också än vad du har i en vanlig bänkpress. Exakt. Alltså här hade man kunnat liksom stoppa in en helt... Ja. Alltså jag tänker en grej som jag har fett dålig koll på, och det är alltså det här med hur mycket man ligger och svankar. Jag har ju personligen väldigt dålig, alltså så väldigt ganska lite svank. Ska jag jobba på att försöka svanka ännu mer? Nej. Nej, du är ingen styrkelyft. Nej, men så... Så länge du kommer upp med bröst och får din naturliga svank så är det ju. Ja. Där är jag. Gött. Här är återigen ett problem som jag får direkt. Det är att jag blir helt kall. Alltså, jag blir ofta, eftersom att vänster sidan är lite fucked. Ja. I med min nacke liksom. Exakt, du kopplar på nacken hela tiden. Så, efter kanske 4-5 reps, då börjar det bli kallt. I det här partiet liksom. Ja. Lite grann ner i axeln, alltså axeln, ja, armen typ. Du måste bara tänka på att hålla ner axlarna och inte koppla på nacken. Men som sagt, det är något som har gjort i flera år, så det är väldigt svårt att avvänja det ett pass. Det är något man måste hela tiden tänka på. Och inte så att hon inte pressar så här, utan man hela tiden ska upp och ner med axlarna. Jag tror det som pressar. Gör att jag ofta alltså, typ slutar och, köra flera. Jag blir så här kall, det känns obehagligt liksom. Men det måste ju vara nerverna som liksom... Absolut, nerverna som fyra hela tiden. Så ligger, kan det vara impingement eller något, därför det strålar. Vad sa du? Backup sätter lite högre reps. Kör hon väl på min maxvikt? Perfect. Bara sådär. Alltså. Jag bara glider ut här. Känsla? Svettig. Har vi pump? Den här sittande bröstpress. Ja, den här gillar jag också. Nu har vi kört lutan, nu kör vi liksom mer i raka planen. Vi vill ju toucha allt. Exakt. Upp med brösten, ner med axlarna. Det är så skönt, man får en asskönsa spänning. Mm, det är det vi vill ha. Jättefina reps. Kom här. Vill man ha liksom att det ska ta ännu mer framsida axel och ännu mer bröst, då kan man komma högre upp med axlarna, men då blir man också i en mer riskfylld position. Alltså det är väl där jag måste tänka ner, liksom lite mer nervinklat. Exakt. Då får man ännu större belastning och stretch på bröstet. Men du, det tror jag också är ett problem som jag gör mycket, att jag håller liksom, alltså jag kommer upp. Okej, vi har sänkt lite. Det är bättre att göra det. Det är bättre att det blir korrekt. Liksom, offra inte, som vi alltid sagt, vikt för form. Formen utfönt kommer först, men sen har man en progressiv överbelastning med vikt. Vi kör lite axelpress med handklass som tredjörning. Nu har vi haft lutande bänkpress, vi har haft maskinpress och nu kör vi axelpress med handklass. Så har vi alla tre vinklar. Så bra. Kontrollerat hela vägen ner. Så ni ser nu i tempo tycker jag att man hela tiden ska ha spänning. Så man kontrollerar det hela vägen. Alltså, ska inte den vara lite hög, alltså lite rakare? Nej, det här blir bra. Ja. Okay. Det här blir bra. Här är problemet, är den för lång? Kommer det vara jättesvårt att få upp hantlarna hit. Så när du blir starkare så kommer du behöva så jäkla mycket kraft att få upp hantlarna hit. Ju rakare den är, då kommer du förlora mycket energi som du kan lägga på själva sättet i sig. Och det du ska tänka på är att inte ner med axlarna. Jag kommer hålla här så att du tänker på det. Så att du är medveten så du spänner inte här.
Det där är bra ljus, det räcker. Skitsnyggt. Man får så jävla bra, alltså, axla i såna här toppar som vi har. Ja. Lifehack för den som vill se kralligare ut än den här. Ja, snyggt direkt. Bra. Yeah. Kändes det där bättre nu? Ja. Så här, så nu vill jag att du kör, att du lägger dig på den. Så att när du får den, så att du kommer här. Mm. Testa det en gång. Okej. Okay. Så, exakt. Det ser så mycket bättre ut. Åh ja. Oh, jävlar, shit. Mycket bättre. Nu får du en bra rörelse. Wow. Nu ser det jättebra ut. Bra. Ja, nej, det var faktiskt skönare. Ja. Det ser mycket bättre ut. Är du såhär, jag får gärna. Ja. Vad tycker du? Var det skönare? Det blir mer isolerat liksom. Vad hände? Hur kändes den? Ja, det var skönt. Ja. Coach does not approve. Jo då, det där ser bra ut. Det är lite lätt på den. Då kör vi sidolyft i maskin. Då brukar jag alltid tänka på att jag gillar inte att hålla här. För då kan man bli att man kompenserar lite mer med allting. Så jag brukar släppa händerna härifrån och hålla dem här. Upp med bröst hela tiden. Tänk på att skulderbladen inte ska röra sig så mycket. Du ska tänka liksom i en cirkel hela tiden med armbågen. Då kommer du upp här. Det här är ganska bra för mig, ja, tror jag. Jag gillar det här. Ja. Då håller du bara ner axlarna hela tiden. Snyggt. Så ja, upp med huvudet. Ner med axeln. Ja, jävligt skönt. Mm. Om du är som mig och har lite troubles, så att säga. Lite traps issues. Då kan du alltså gå lite... Alltså inte lika högt. Men när man kommer, när man kommer upp över här, mm, så jobbar man, aktiverar man trapsen väldigt mycket. Så det är gärna försöker göra att inte gå hela vägen upp utan gå bara hit. Mm. Alltså, men det är faktiskt jävligt bra att tänka på. Ja. Så det är liksom att alla är olika. Så ja. Man får gå ut från sin egen. Man anpassar ut efter sig själv. Men vill jag till exempel då kunna köra den här och inte få ont, då är det ju bara liksom att tänka på och inte exakt anpassa ut efter det liksom. Det är ett backhoppset som vi kör till latin. Och då är alla pressövningar så ligger vi på typ 5-9 reps första setet. Sen backhoppset är 10-15 generellt. Sen är med sådana här med isolationsövningar. Då brukar första setet hamna liksom 8-10, 8-12 reps. Sen 12-15 reps på backhoppsetet. Sen kan man kasta in lite intensify som dropset och respo-set för att trötta musklerna, men med dem måste man vara väldigt försiktig med. Max 2 per pass. Ja, kör alltid med bältet. Så nu kör vi med okay, bältet. Det ja. Den var ju helt sönder. Nej. Annars vill man köra med bälte så man inte jag lyfter härifrån. Pro gym, det här var faktiskt lite pinsamt. Jag kan ha bälte. Och sen den här vinklar vi alltså inåt så det blir mer triceps och inte lika mycket bröst. Ska jag hålla lite längre in eller skulle du säga? Det ser bra ut. Längst upp. Det ser bra ut. Okej. Okay. Vänta. Jag skulle gärna vilja att du kommer upp lite. Tryck. Snyggt.
jag kickbacks i kavla. Det jag föredrar, det är att ha den i den här positionen, den här höjden istället för längre ner. För om du ser nu, kommer belastningen härifrån mer rakt. Det är bra. Riktigt skönt. Men här måste man gå väldigt lätt. Ja. Så man går väldigt lätt, så man kan hålla en konstant spänning och spänning genom hela rörelsen. Nice. Den här rekommenderar jag verkligen att ha som en finisher på slutet. Mer typ en intensifier som ett rest på sätt. Yes. Så du säger nu med Amanda, jag vill att du ska vara nästan parallellt med golvet med överkroppen. Där ja. Exakt. Så ja. Och så upp med armbågen lite mer. Där ja. Så att den är också i linje med golvet. Så spänner du det här hela tiden. Nu är det bodybuilding posing här. Hur? Men ni måste ha bakom ryggen. Här? Nej, andra bakom ryggen. Så ja, exakt. Så där. Så gör ni. Ja. Spänner ni. Boom. Du har ju typ andra ben. Jag vet inte. Men det ser bra, det är sådär ja, exakt. Yes. Vi är klara. Fan, bra pump, bra pump. Ja. Det gjorde du bra Zach. Det där ser faktiskt, det luktar jävligt bra. Han lagar så god mat. Oxfilé, ris och lite grönsaker och sås. Alltså det luktar ju stört gott. Okej, okay, we are done. Sjukt bra pass. Vi lägger hela passet i beskrivningen. Tummen upp. Vill ni följa Zach och Amanda så står deras Instagrams i beskrivningen. Yeah. Ja. Tack för idag. På återseende. På återseende.